Men jag tycker ändå att det matchar rätt bra alltså. Så man kollar på outline där. Det är rätt bra va? Mm-hmm. Perfekt matchning. Det är lite mismatch där, men det kan ju vara med rotationen och så. Ja, där, precis, men det känns som att de... så det är alltså en... Imperial Class Star Destroyer. Har vi den? Wikipedia. En Syston Class Star Destroyer utilized by the Final Order. Mm-hmm. Och vad skiljer den då mot Imperial Class? Att den här har ett X i namnet och är jättesvårt att uttala. Jag vet faktiskt inte, den ser jävligt snarlik de andra. Alltså de ser för fan likadan ut allihopa. Ja. Som den här, snyggingen. Den är en Imperial Class, eller hur? Den har en sån här finlandsfärgad radar på taket. Jävligt viktigt. Nu är Petri full igen. Ja, sjukvård. Det är det som utgör skillnaderna, vilka verkliga fordon de har baserat de här på. Det är Finlandsfärgen. Ruskigt ful rundering. Ja, det ser så platt ut. Det här ser jättekonstigt ut, tornet också. Som, det ser ut som att det förlängt. Ja, men som man har liksom tagit Photoshop och sen bara dragit ut. Precis. Men alltså Project Maverick. Jag tänker i Top Gun när jag hör Maverick. Du var inne på att det var något samlingsnamn för... Något projekt inom Star Wars-världen. Mm. Men om det har dykt upp i PSN Store borde det handla om en titel å andra sidan, så det kanske faller på det. Ja, precis. Men Så har vi ju Lavan som borde peka på Mustafar, och det finns ju inte så många andra lavaplaneter i Star Wars. Nej, och det pekar ju lite på att det kan vara efter episod 3, för då var ju Mustafar som mest aktuellt. Precis. Det är ju absurda skuggor också från alla stenar. Ja, jävlar vad så det är. Så de är på under en jävla sol eller någonting, verkar det som. Ja. Det kanske är det som är First Orders nästa supervapen. De bygger det i en sol. Vi kan inte flyga ut den, men det är jävligt många skepp. Liksom. Ser man någonting mer på den bilden? Ja, det är de här små TIE Fighterna. Ja. Jag zoomade in som fan, men jag kunde inte se om det var liksom New Order eller Resistance. Nej, precis. Resistance. De ser lite annorlunda ut, gör de ju. Mm. Det är klart. Mm, bra fråga. Fast de är lite mer platta, eller hur, motorerna? Ja, det kanske de är. För de är liksom, när den fäller ihop så är det ju som en platt... Just det. De här ser lite mer runda ut. Enhance! Hur ens enhancear man det? Om du håller in allt och sen scrollar fram tror jag att du kan passa mig. Fixar det. Ja. Ja. Det är lite svårt att dra några slutsatser över det här kanske. Precis. Ja. Ja, jag vet inte. Det ser utblåset, det tar ju bort konturerna. No. Ja, de är ju fyra till antalet i alla fall. Ja, de är det. Hur många var de i Rogue Squadron? Ja, just det. Mm. Men om du fick, vad skulle ni säga helst baserat på den här bilden? Jag är ju sjukt taggad på ett nytt Rogue One. Eller inte Rogue One, utan ett Rogue Squadron-spel. Mm, någon form av rymdskjutare vore jävligt nice faktiskt. Mm. Det saknas tycker jag. Jag menar, de sektionerna i Battlefront som Criterion har gjort, de är ju välsvarvade. Mm, ja, så ett bra spel baserat runt det har inte varit helt fel. Nej. Jonas, som ändå har en Star Wars-tatuering på armen. Jag har det där. Ja. Det ska jag ta bort. Det är mitt favoritband. Nej, men alltså verkligen. Någon form av rymd... Alltså jag älskar ju Rogue Squadron. Speciellt första spelet där. Så det vore jättekul. Två anti-gamecube. Eller någon sån här renodlad jävla X-Wing-simulator. Fast det kommer de aldrig göra. Typ marknaden... Det var mitt första PC-spel jag köpte faktiskt. Kanske en remake på första PC-spelet. Mm. Precis, en till remake. En till X-Wing Alliance och... Och kan det verkligen heta Project Maverick? Nej. Nej. Ganska dåligt namn. Det är jättedåligt namn. Ja, vi kan inte väl ha... Det låter som ett projektnamn skulle jag säga. Ja. Men alltså en Imperial eller en... Vad heter den andra krångliga namnet? Xylofon. Syston Class. Syston Class. Ja, det enda jag är lite rädd för att den har den där lilla penisen där fram då. Just det. Skydd folk. Mm. Och det vill vi inte. Men Syston Class, vad är det de som... spoiler alert, Rise of Skywalker. Ja, men det är det jag funderar på. Fast har inte de ännu större resurser? Det handlar inte om storleken. Nej, precis. Utan om... Vem är det som kompenserar det egentligen? Exakt. Jag vet faktiskt inte. Sith Eternal Fleet, vad är det? Ja, men de har superlaser, precis. Mm. Som kan förstöra stuff. Superlaser. Så
Många var de. Många var de. Mm. De låg under ytan. Under marken. Fan, vilken dålig film alltså. Ja, från 8 Maverick alltså.